allihopa och välkomna till en ny video. Idag befinner vi oss på Salems golfklubb och jag ska spela på röd tee och spela under par. Jag har inte spelat på röd tee, jag har spelat röd tee en gång det här året. Och nu ska vi se om, ja, jag ska också ta jäkligt mycket risker. Jag ska slå drive på alla hål som går, jag ska ligga på två på greenen på alla par femmor. Så glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Glöm och heller inte att trycka på tummen upp om ni tycker om klippet. Nu kör vi. Okej, så vi är på hål 1. Det är par 5, 365 meter och dagar på det här året. Jag spelar då från 46 och det är inte så mycket problem här förutom att det är vatten borta vid green. En bunker till höger, men jag ska inte hamna i den. Ja, det ser lite svårt ut för mig att ta mig fram till green därifrån, för nu har jag ju träd till vänster här. Men ett okej första utslag, jag är jättenöjd. Så jag spelar ju nu för tiden väldigt sällan röd. Jag spelar också väldigt sällan driver. Jag kör ju typ bara trä... Jäklar vad kort jag har inne. Trä 3. Och... Men alltså, vad fan? Det är ju ingenting kvar till hål här. Ja, nej men, så det här är jätteintressant. Vad fasiken är min boll? Nej men alltså... ja, alltså det var ju bara 200 meter. Om det är 365 och jag har... Jag ska se hur långt, det kommer träd i vägen här. Vi åkte ju alldeles för långt fram. Trodde att jag skulle slå aslångt liksom. Det är ju ruff, så det rullar ju inte så mycket. 150 meter medvind. Jag tar en 145 klubba för att det kommer nog inte stanna där borta. På green. Hur kan man slå in på green med järn 6 på par 5? Det är svinkonstigt. Ja. Nu börjar ju mitt nya spel. Jag har ju kört, jag sa det till kameran här tidigare, att jag kör ju så jäkla säkert nu tiden med liksom järn 3. Ja, nej men det här blir ju enkelt att spela golf då. Typ, så. Och sagt, det rullar ju bara på. När man kör från ruffen så får man ingen bite liksom. Då har vi igelputt, så 2 putt för birdie. Jag har ju puttat lite här på greenen innan och det är nog helt normala greener. Det ser ut som att det faller av, men att det faller ganska mycket. Vart landade jag i frågan? Jäklar! Ja, jag är jättenöjd med den. Jag höll upp alldeles för lite. Men den där kan vi sätta. Absolut. Jag har ju, efter att jag började linea mina puttar, det har gått så jäkla mycket bättre. Och nu har vi en typ uppförsputt. Och det är ju väldigt nice. Så det är bara att få rätt hastighet här. Och läsa rätt. Svårt. Okej, ett par. Jag missbedömde putten först och främst, men, eller ja, jag missbedömde medvinden. Men ja, det handlar ju om att vi ska gå, och det är ju på par 5 när man kan göra birdies. Ja, vi får se, vi hoppar på hål 2, men i alla fall på par. Då ska vi testa ägg och ostmackan här på Salems golfklubb.
Jag hade velat ha någon typ av grönsak, alltså typ en tomat eller något. Och jävlar, jag har tappat den. Grovt bröd gör vi. Många andra äggmackor görs på typ så här polarbröd. Men, vet ni vad vi ska göra i nästa video? Då ska jag och Gustav mötas en match. Men den kommer nog nästa vecka. Vad så roligt. Bunkrar på hela vänstersidan. Det är då 200... Oh my god, jag sa 365 meter på förra hålet. Det är vad banan heter. Banan heter Salem 365. So I was just stupid. Jag vet inte hur långt något hål är. 260 till green cap. Ah, då så. Hur långt var förra hålet då? Dåligt slag. Men jag tror att det rullar på väldigt bra där nere. Ja. Duff. Hur duffar man i drive? Det gör man ju så ofta. Men jag tror att den blev ju spikrak ändå. Jag gillar inte riktigt de här avstånden. Gud, jag ska ta mina nya klubbor. Jag ska inte ta Frittes. Vad ska jag ta? 50. Det är här typ golfaraben hade bara låga slag, låga wedgar liksom. Nej! Åh! Det var ett väldigt bra slag, men den blev lite kort och så för mycket spin. Men vi kan sätta den där. Fasiken! Ja. Nu har en kul backa här så att det inte ramlar någon kul. Det här var synd. Så skulle ha haft en lägre bollbana. Kanske tagit en annan klubba. Nej men okej. Då ska jag berätta vad jag ska göra på det här. Putten, jag har någon jäkla någon sak här framför. Jag bara så. Den här putter ser ganska rak ut faktiskt. Men jag tänkte lägga den lite höger om hål. Lägga den, sikta höger om hål. Bra, man är anfodd. Jag fick höra i en podcast att värmländskan är den minst sexiga dialekten i Sverige. Och jag håller inte med om det. Okej. För mig fanns det ingenting, den kommer gå förbi hålet. Okej, alltså det där är katastrof. Hur fasiken kan man treputta? Jag har treputtat två hål i rad här. Och det här... Så att jag tänkte bara, jag ska rätt i med den här birdieputten. Ja, då gjorde vi bogey. Då måste vi göra birdie på nästa hål. Får vi bara koncentrera oss lite mer. 212 meter. Det här blir kul. Ja, vi får se. Den är inte på green. Men den är där borta. Jag hade tyvärr glömt att kolla greenbook att det var vatten här framför. Så precis, var ju bra att den inte gick rakt mot hål. Och då vet jag att jag kanske inte slår 220 meter carry med min 3-4. Men det har jag aldrig sagt att jag gör. Ja. Här ligger bollen. Ja, det där var inte bra. Oj! Ni kanske märker att jag inte brukar ha såna här avstånd. Alltså jag tränar ju typ aldrig wedgar.
Okej, mål nu är ju att inte treputta. Och hur gör jag det? Jo, ta inte i liksom för mycket. Gudarna har äntligen kommit hit och vill hjälpa mig på traven. Jäklar vad sjukt! Då är vi på par. Gud, och äntligen en birdie. Alltså snälla nån, jag gör så få birdies. Jag måste göra massa birdies som jag spelar. Men det som blir svårt nu är att det kommer par tre. Och det är ju de svåraste hålen att göra birdies på. Så där får vi bara försöka göra par. Då är vi på hål 4. Det är 105 meter flagg. Motvind, så jag tar järn 9. Gud vad härligt med en birdie på förra. Det är alltså så jäkla roligt. Kör, kör. Ja, väldigt så tunn träff. Men den, ja. Den är inte i bunken. Det går att göra en birdie där också. Jag kanske är bättre att göra birdies utanför green än på green. Den här bilen åker så snabbt. Det var inte så fel i längd. Men där ser kul ut. Så det kommer ju liksom rulla ner här i början. Oj, var den stannade ändå? Okej. Så jäkla scary, men okej. Ett par. Och vi är fortfarande på par. Efter 4 hål. Då är vi på hål 5. Det är out på hela vänstersidan. Det är ett stort jäkla träd i mitten. Så jag ska försöka bara droa bredvid det. 300 meter till hål. 365, men det här ska. Det kan man också köra. Ja. Helt perfekt. Åh, jäklar vad bra. Japp. Vi har 84 meter. Motvind. Jag vet inte hur jag ska slå det slaget. Jag har 48 i handen. Typ hel sving. Ja, jag tror det. Bollen lite mer på främre foten. Nej, stopp. Ja, det var ett bra slag. In it for birdie. Jag trodde att det var lättare från gul. Jag vet inte, jo jag höll upp för lite. Eller var det precis, jo jag höll upp för lite. Ja, bogisarna, birdiesarna kommer snart. Så då har vi en till par femma. Det är 230 meter över någon typ av vattenhinder där framme. Nu är det dags att göra birdie. Och jag kör drive. Det är lite motvind, så jag karrade ju inte 230 meter. Men den är där framme, kanske lite mask, men inte i skogen. Men alltså kolla, hur tvättar man bort det här? Spott, eller? Ja, det är 180 meter till hål, det är bunkrar, det är träd, det är väldigt mycket framför. Men vi ska spela i skabelt och hoppas komma på green på 2. Så jag tar min järn 3.
Den är uppe. Alltså jag vet inte varför bollen ligger rakt åt höger. Men den är på green och vi har en igelputt. Ja. Nu vill jag få en liksom ett tap in birdie. Det är målet. Om jag inte sätter igelputten liksom. Oj. Vart fasiken ska jag sikta? Very good, very good. Tap in birdie, vi är ett under par. Golf är ganska enkelt bland och det är nu. Nu har vi par tre framför oss. Då har vi 94 meter till hål. Jag tar min 48 gradare. Hoppas att det inte är för mycket vind. Det är det som händer nu när jag... Jag lägger bollen på främre foten för att inte få vänstermiss. Och då får jag en högermiss istället. Jag är fortfarande på green. Jag kan fortfarande få par. Jag har typ fått så här gips när jag puttar, långa puttar, att jag blir så här när jag, alltså, att när jag ska fram så blir det så här och så bara drar jag den. Det är inte bra. Det kommer ihåg, typ när jag spelar minigolf, då har jag så. Så jag är alltid jättedålig på minigolf. Ett par, så vi ligger fortsatt. Ett under par, alltså herregud, vad roligt. Och nu har vi ett långt hål, eller förmodligen inte, men det är en par fyra. Ingen aning om varför vi ska någonstans. Men det är så kul och speciellt, jag har ju aldrig spelat så här. Jag har aldrig spelat så mycket drive och korta hål som nu. Då är vi på hål 8. Vatten hela vänstersidan. Fine på högersidan, ett vattenhinder i mitten som var 220 över med vind. Den borde stanna innan vattnet. Ja. Ja, den är med. Blev jäkligt låg. Men ja, det är bra linje in till flaggan i alla fall. Jag är ju rädd för alla driver liksom. För att jag har bara, i och med att jag inte spelar driver så mycket under tiden så tappar man ju lite sitt spel. Men nästa vecka åker jag till Öland faktiskt. Och ska spela två golfrunder. Men mest liksom till TikTok. Kanske typ en vlogg. En spelning till YouTube. Vi får se. Men det ska bli väldigt mysigt. Sorry. Där ligger den. Åh, satan alltså. Ja, det är lugnt. Nu är det ändå confirmed att du carrier 220. Ja. För det var ju 220. Ja, exakt. 94. Jag tar... Ja, 48 graden. Ja. Det var ju inte så nice ställe att ligga på. Jaha. Det lutade ingenting. Var det problemet till mig? Men vad fasik. Det var jättedåligt. Jag får ju den där gipsen alltså återigen. Gud vad svår.
Det ligger alltså ett under par på 8 hål. Om jag är par på sista, då har vi ju klarat det. Till hål. Nu ska den här jäkla träfyran prestera. Men det är så sjukt kort hål. Fattar att vi skulle spela samma 9 hål men safe. Och det är en ny video det. Mm. Fast du har typ inte... Jag vet inte. Nej. Nej, vad annars känner du livet? Har du någon fråga till mig, Gustav? Var det kul på Spanien? På Spanien. På ön Spanien. På ön Mallorca. Ja, men jäkligt dyrt. Så det var lite tråkigt. Jag spelade ingen golf, så det var tråkigt. Och varför gjorde du inte det för en fråga? Eller? Därför jag var ju där med en tjej som inte spelar golf. Ja, men hon kickade. Spela golf? Ja, men ja, i och för sig, du spelade ju golf så as sent. Så då kunde du ju spela. Ja. Men det var ju så varmt. Men nej, det var mest fokus på sola, bada. Jag blev ingen pina colada. Men jag blev ju sjuk efter halva resan. Så jag kunde liksom inte träna. Och inte festa. Så det var ju väldigt tråkigt. Nu. Ja. Alltså, jag förstår inte varför alla bollar går höger. Jag ska börja ändra mitt grepp. Det är så jäkla snabbt. Tar vi en 56a. Aj. Ja, den var ju inte bra. Nej. Det är lite snabb. Jag har alltså säkrat att jag går under par. Ja, det är en katastrof. Oh. Vi gick alltså ett under par. Vi gick alltså ett under par, första 9 på Salem från röd 10. Det är ju helt sinnessjukt. Det är lite för lätt. Varför har jag hållit på och spelat? Varför att jag bara, men gud, jag behöver inte, eller så här, ett, man vill få mer slag, men golf blir väldigt mycket enklare när man har kort i hål. Så jag kanske borde spela lite oftare röd också för att träna på såna där slag, alltså wedgear på 70 meter och ja. Så ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul. Testa att gå ner, alltså ni killar kan ju också spela röd tee. Och att ni tjejer också vågar gå bak och spela gul tee ibland, spela röd tee, spela liksom vad som helst och våga. Panga på med driver liksom. Spela inte smart hela tiden. Bara för att träna. För att vi är inte proffs. Så vi kan ju också gå ut för att bara träna. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen i nästa. Hejdå!